Förra veckans utmaning blev att laga skrej på Mannerströms vis. En delikatess. Detaljerna avgjorde allt. Fisken är överkokt. Det är liksom inte perfekt. Mm. Och Carl lyckades bäst. Fisken var bra kokt, såsen var fin. Elimineringstävlingen blev oväntat jämn. Nu gäller det bara att få lite edge i grejerna och liksom verkligen köra järnet. Där Jenny först såg ut att gå mot en enkel seger. Det här är bra. Men kanske lite underkokta. Sen kom Julien. Jag tycker att det här är så gott. Så i benhård konkurrens blev det istället Pia som fick lämna tävlingen. Ikväll måste Anders och Jenny ta revansch. Jag har en bra magkänsla, jag hoppas att den är rätt. Och Julien tvingas leva upp till favorittrycket. Jag känner mig nervös hela tiden. För nu höjs kraven rejält. Är det fel på rövvinnet eller fel på det? I juryns jakt på Sveriges nästa mästerkock. Man ska inte ha någon balsamico i skiten. I am a passionate child. Vi befinner oss i slakthusområdet söder om Stockholm. Härifrån så distribueras merparten av allt kött som konsumeras i Stockholm. Själv är jag här regelbundet tidigt på morgonen för att välja ut de bästa styckdetaljerna före alla andra. Hela min barndom har jag lekt bland kossorna. Och jag kan säga att det luktar kossa. Alltså. Det är skönt. Alltså Per och Markus utklädda likt bambatanter är ju härligt. Lite gott tragikomiskt. I dagens utmaning så kommer ni att laga en rätt på nötkött. Men ni kommer inte få samma förutsättningar. Vad är det nu de har tänkt? Nu ska vi säkert stycka någonting efter bästa förmåga eller någonting. I lådorna här framför mig finns det 9 delar utav nöt. En del till er var. Och eftersom ni inte vet vilka delar som ligger i vilken låda så blir ju det här faktiskt något utav ett lotteri. I vilka lådor ligger inälvsmat och vad är de här konstiga styckdetaljerna? Det är ju det man undrar. Ni kommer få komma fram en och en och välja varsin låda. Och er uppgift blir såklart att skapa valfri varmrätt men med eran köttbit som huvudrollsinnehavare. Att ditt lotteri känns, det känns bara inte kul alltså. Det säger jag. För att jag har riktigt otur när det gäller lotteri. Man kan göra någonting bra med alla delar på kossan. Så att jag är inte orolig. Och den som får börja och välja låda, det är Stina. Jag vill inte ha... Jag skulle inte vilja tillaga hjärta. Eller oxsvans skulle jag inte heller vilja ha. Jag vill nog ha ryggbiff eller rostbiff. Mm. Ja, vad tycker man egentligen om fransiskor? Kan vara lite svåra. Det här kräver mer tid. Jag hoppas att jag får mer än en timme på mig. Anders? Julien? Man vet inte vad man får och... Det är det som är spännande. Du vet inte. Om du vet, då... Det pirrar inte i magen lika mycket. Oxfilé. Ja och nej, alltså. Det är bra, det blir gott oavsett. Men det är större krav jämfört med högrev till exempel.
Jag hoppas ni är nöjda med de styckdetaljerna som ni har blivit tilldelade och att ni har en plan på hur ni ska tillaga det här. Nu fortsätter tävlingen i mästerkockköket. Er uppgift blir alltså att laga valfri varmrätt med nötkött. Er köttbit i huvudrollen. Ni kommer att ha tillgång till skafferiet under hela tävlingstiden. De här styckdetaljerna fodrar kanske olika temperaturer, stekgrader och så vidare. Vet ni vad jag menar? Bra. Jag har fått fantastisk råvara och jag vill pusha mig själv. Jag vill visa juryn hur mycket jag har att ge. Nu står så mycket på spel, så jag är så nervös. Ni får 90 minuter på er och denna tävling startar nu. Nu i början, precis nu, så gäller det att hämta olja, ägg, de här grejerna som kan ta slut där inne. Den situationen vill man inte hamna i nu när jag ska fritera potatis. En och en halv timme, det är ju nästan för länge, för fan, jag ska ju entrecô. Nu gäller det inte bara överambitiös. 90 minuter, det kan vara tajt. Om något går fel, då är det väldigt tajt. Det är fantastiska för dig. Och det gör ju att det blir ännu svårare för en person som mig, som gillar att ha mycket saker i göring, att välja ut vad ska jag göra. Alltså tiden, den känns, det bara börjar med köttet för min del. Köttet på, det låter puttra, det är det första i mitt huvud. Det här köttet måste bara ner i grytan, fort som tusan alltså. Jag har noll erfarenhet av oxfilé. Jag har ätit det då och då. Det är aldrig jag som har lagat det. Det är dyra varor. Högre är intressant kött. Ja, jag gör mycket högre faktiskt. Men då har jag lite längre tid på mig oftast. Men jag har bestämt mig för att laga en biff bourguignon. Det här ska ju helst då bara små puttra, va? Ja, bourguignon. Bourguignon? Nej, det blir en klassisk beef bourguignon. Bourguignon? Ja. Och hur gör du det här? Hur gör du rödvinssåsen? Ganska klassiskt. Rött vin, schalottenlök, lagerblad, timjan, lite vitpeppar. Ja, bra. Det låter som du vet hur man gör. Ja, absolut. Har du lagat mat på fransyska förut? Ja. Jag skulle egentligen vilja ha gjort stek, men jag känner mig pressad med tiden faktiskt. Ja, så jag vågar inte. Det har du alltid varit. Ja. Du är alltid lite pressad, men det är bra då på slutet. Jag tänkte göra en gryta på det. Jag har gjort gryta på den förut hemma. Och grädde ska du ha i, säger jag. Jag känner det. Jag gillar grädde. Men ja, vi får se. I Grekland har man ingen grädde i grytorna. Nej. Så vi får se. Då blir det därefter också. Jag ska laga stekt oxfilé med bearnaisesås, pommes frites. Ska jag få en sån fin bit kött själv och äta? Det är så jag vill ha det. Jaha, Helena. Ja, vad är det? Här var innan lår. Jajamän. Och jag kommer att göra en fylld lövbiff av det. Ja. Och du tror att det är tillräckligt mörkt för det då? Ja, jag tror det. Jag tänkte att du ska koka till sig också i lite vin och pomm. Ja. Är du nervös? Nej, jag brukar vara lite lugnare nu och så blir jag nervös när det är en här till mig kvar. Men nu gör du mig lite orolig när du säger sådär, tror att jag får en mör, men det tror jag. Så vi får väl hoppas på det nu då. Här, stäng ugnen. För att nu åker värmen ut. Jag behöver den värme jag kan få. Snälla Per, stäng ugnen. Ska det bli bara en stek det här eller? Nej, det är grunden också till buljongen till såsen som bidrar i. Vad har du för köttbit att jobba med? Rostbiff. Rostbiffen. Hej Jenny. Hej Jenny. Var du glad för ryggbiff? Ja, jag är väldigt glad för ryggbiff. Om oxfilén är kungen
Och entrecôten är drottningen. Sen är ryggbiffen prinsen eller lilla syra prinsessan. Tillhör i alla fall the royal family of beef. Jag har tänkt att helsteka den halv. För att den skulle bli vacker att lägga på en asiatisk tallrik. Så jag tänkte bjuda er på asiatisk ryggbiff. Koreaner älskar kött. Man äter så sjukt mycket kött i Korea. Så det här fanns ju inget bättre tillfälle än idag att visa upp en riktigt bra koreansk influerad rätt. Vad innebär det då med koreansk? Vad innebär det att det är för speciella kryddor? Då tänkte jag marinera med det här. Nu är det 40 minuter kvar. Hör ni det? 40 minuter. Nu börjar tiden gå fort. Helena, vad är det hon håller på med sitt innan? Ja, det undrar jag också. Är köttet för tunt, då är jag rädd att köttsmaken försvinner. För då blir det bara fyllning i den. Om köttet blir för tjockt, då är jag rädd att det blir sekt. Så det gäller att få det exakt. Och jag vet inte riktigt vad exakt det är. Det är lite läskigt. Det ser väldigt valhänt. Är det det hon gör med kaveln där? Kaveln ja. Ut. Det jag ska göra är väldigt enkelt. Och som juryn har sagt från början, det är det som är det svåra. Bearnaise kan gå fel. Pommes frites kan gå fel. Tillagning av köttet kan gå fel. Allt kan gå fel. Men om allting går rätt, då är det wow. Om Julien får ihop sin bea här nu och får lite frasiga pommes frites, då har vi en vinnare, skulle jag säga till dig. Han har fått det som fördel. Han måste leverera 100% för varje bea. På en och en halv timme så ska han hinna med att göra mer än en bearnaisesås och lite pommes frites. Tycker jag också. Bra, det räcker bra, inte för att vinna den här tävlingen. Efter pausen. Då har vi 20 minuter kvar. Och som vi nu alla vet så har ni olika detaljer från nötkött. Vissa bitar kanske lite lättare att jobba med, andra lite svårare. Och det kommer också att vara en del av vår bedömning. Jag tycker att det ser väldigt fint ut på många håll. Nu måste jag visa att jag har den här tävlingen att göra. Det är dags för mig att ta steget ur mellanmjölksträsket och visa att antingen så är jag bäst eller så är jag sämst idag. Tja. Tja. Läge. Bra, bättre. Själv då? Just idag känner jag mig liksom inte riktigt helt trygg här vad som händer. Känner du att du har full koll på läget? Vad du känner dig obekväm med? Jag vet inte, har du en tydlig plan? Jag känner liksom att det känns lite... spretig. Det är lite spretig. Jag har sett dig väldigt fokuserad och väldigt tydlig. Ibland har du varit lite spretig. Och då är lite så. Då har du rätt känsla. Jag känner mig... Jag känner mig inte så exalterad idag. Jag vet inte vad min energi är. Jag måste få upp den här... lite där, blomma upp igen. Jag känner det att jag är som en knopp. Lite så. Och sen så, jag älskar ju när det är mycket grönsaker i, men jag vet inte, nu blandar jag för mycket. Nu är auberginer här, så jag vet inte. Jag älskar ju auberginer gryta, jag gör det ofta hemma i Grekland. Men hur hamnar auberginen här då? Av en slump bara? Den Nej, men jag har den här. Jag tänker för mycket när jag blir osäker. Och det är inget bra. Så här, ska jag ge det här eller ska jag ge det här? Nej, men det passar inte. Istället för att gå på känslan. Känslan är det viktigaste när man lagar mat. Tappar man den så är det ju inte så lacho. Stina... Fokusera nu, du kommer lösa det här. Men jag blir lite chockad över att du säger att du känner mig... Ja, men... Ja, du känner dig lite spretig. Det var lite spretig. Ja, okej. Okay. Jag ska tänka på det. Då du börjar känna mig lite, kanske. Jag har ingen pokerface. Trodde jag. Nej, jag har det. Jag vet. I know. Nu är det dags att skjuta iväg smakpilen med den spända bågen. Och vi får väl se hur långt det räcker. Socker och skit. Inget socker. Vad är det som är sött då? Orten. Får jag väl ge en chans till bara för det? Ja, jag tog med lite balsamico. Jag tog också. Ja, det är den satans balsamico. Det skulle åka i fängelse. Det kritiska momentet i det här är att få köttet bra nu. Att det är rätt tempererat och att det också får vila en stund innan man skär upp det. För det är verkligen hur och varan det är som de går på mest. Är det du som kokar morötter? Ja.
Och du har kokat dem med så här och sen tänkte du skala dem sen, eller? Ja, så jag tar av lite grann, för det blir inget bra att skala dem. De är för späda. Börja på hur man kokar dem i och för sig. Nu är det 10 minuter kvar. 10 minuter. Koncentrera nu, för det här måste bli bra. Det här måste bli gott. Oavsett om det är 1,5 timme som nu, eller om det är 2 timmar eller 40 minuter. Jag är alltid stressad. Det är alltid högt tempo och det kommer alltid vara på sista sekunden. Du har allting för att göra en riktig rödvinssky eller en rödvinssås. Så du har gjort någonting annat. Som vanligt. Det tar mig fan att det inte går att göra. Jag känner mig nervös. Hela tiden. Att förstöra en oxfilé, det är som att köpa en ny bil och köra rakt i vägen direkt. Efter att du går ut ur garaget. Då är det 5 minuter kvar nu. Och då har vi talat om presentationerna, uppläggningarna, att det ska vara elegant och vackert. Köttet är klart. Nu måste det vara så där vackert rödrosa inuti. Det måste vara det, annars är något fel på tempen och då slänger jag ut ugnen. Åh, en sån skönhet. Jag blir så glad. Har vi 3 minuter kvar? Tiden tickar. Jag är stressad över att köttet inte hinner ha vilat klart. Men nu måste jag bara skära upp. Nu måste jag lägga upp. Det är kört. Jag har ett blödande kött som jag har skärt på fel ledd. En minut kvar. Det smakar okej, men det är någonting som fattas. Det fattas någonting och jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Släpp allt ni har. Släpp allt ni har. Backa från arbetsstationerna. Köttet är inte mört. Köttet är okej, men det är trist. Det delar sig inte där gott som det gör när man är hemma en söndag och har ett långkok. 1,5 timme har gått. Ni har haft alla förutsättningar. Det finns ingenting att skylla på. Det ska bli otroligt spännande att få smaka på era rätter. Varsågod, Julien. Jag vet inte hur stränga de kommer att vara. Det är det som jag är mest orolig för. För min del hade jag fått den här tärriken på en restaurang skulle jag vara supernöjd. Köttet är perfekt stekt. Och så fick du till pommes fritesen bra. Och sen tycker jag det är en trevlig presentation. Men såsen är inte för tjock. Ja, det var meningen. Skulle det vara tjock? Jag tyckte nästan det var lite för lös faktiskt. För menar du det? Ja, men då vet du inte hur en sås hollandaise eller en sås bearnaise, en riktig sådan, ska se ut. Tänk att jag ville ha den ännu tjockare, lite som en majonnäskonsistens nästan. För att... Vet du vad det beror på? Det beror på att de här såserna man köper på burk idag ser ut så. Så det är ingen som vet längre hur en hollandaise och en sås bearnaise ska se ut. Om jag säger att den är för tjock så är den det. Magnus, varsågod. Det ser okej ut, men det här är ju ingen rätt som jag går och vinner Sveriges mästerkock med. Bra stek det. Man kommer åt det. Ja du, Magnus. Du har jobbat på här. Du har massa olika grejer på tallriken som du har grejat med. Fänkålen, stekt i sardellsmör, citronkokt först eller? Först citronkokt och sen då öst med sardellsmör. Ja. Jordärtskockpurén, den där, du har kokat en egen buljong på massa grönsaker. Det enda som smakar någonting på den här tallriken är den här lufttorkade skinkan. Resten, om jag ska vara helt ärlig, smakar som barnmat. Barnpuré på burk.
upp till 3 månader då du totalt inte får smaka någonting. En begåvad person som du skär ju köttet åt fel håll. Varför gör du det? Ser du illa eller? Nej. Det här är en katastrof. Jag vet det, jag såg det precis när jag ska. Jag lurade mig själv nu. Alltså. Jag är så arg på mig själv. Ja, det enda du kan lura är det är dig själv. Du kan lova det, för att Oskar inte lura. Nej, men det är fullkomligt medveten om. Det var inte ute efter att luras. Utan jag är jätteledsen på mig själv. Smaken är inte klockren för mig. Det är jäkligt svårt att laga mat med rött vin, tomat och grädde. Mm. Det är 3 stycken smaker som egentligen inte passar ihop, men som går. Det gäller att hitta balansen. Mm. Och grädden kan göra att det upplevs lite kvalmigt nästan. Mm. Mm. Fan, Stina, du kan bättre än så här, eller hur? Jo, ja. Det känner man. Ja, jag känner det. Men jag förstår vad du menar. Du, jag ska säga så här. Lövbiff är väldigt svårt att göra på innanlår. Innanlår för mig, det är råbiff, det är stekar, det är rullader och man späckar dem mycket. Det är väldigt torrt kött oftast. Eller hur? Mm. Men du har faktiskt lyckats med det här i alla fall. Ja, jättekul. Det är gott. När man bräserar kött så här som du har gjort och sen får den där skyn komma och koka ner lite grann. Då slungade jag tillbaka tills jag var 6-7 år när jag stod bredvid min farmor. Det låter ju roligt. Ja, men det är ju så fantastiskt. Mm. Det smeker liksom smaklökarna. Det ser trevligt ut. Jag gillar sådana här kål, tycker jag väldigt mycket om. Och det tycker jag lyckas väldigt bra med den här kålen. Tack så mycket. God syra i. Du har fått väldigt fint. Du har fått väldigt fin färg på köttet, tycker jag. Mm, ja, det blir bra faktiskt. Det här är gott. Kul. Lite nätt och fint och elegant. Jag tror du gjorde rätt som valde högrev. Som valde att göra bœuf bourguignon på högrev. Trots att den bör koka lite längre och kanske serveras dagen efter. Mm. Men det här köttet var så bra, så har du lyckats väldigt fint. Tack. Jag ska inte hymla, jag tycker att det här är en av de bästa tallrikarna idag. Stort grattis. Jag tycker smaken är god. Jag skulle behöva koka lite till. Mm. Sen vet jag inte om jag tycker att det här är speciellt kreativt. Nej, det är så. En och en halv timme, jag menar, grytan sköter sig själv. Du har skalat några potatisar och kokat några sockerärtor. Carl, varsågod. Efter pausen. Carl, varsågod. Jag känner mig lite perplex. För att smöret är bra, köttet är bra, rösten är bra. Och sen så är det andra lite hafsigt och det stör jag mig lite på. Det skulle kunna vara att den där förbannade rövsåsen ställer till det. Ja du, det är lite både och här tycker jag. Mm. Köttet är bra stekt, smöret fantastiskt gott. Mm. Såsen, ingen höjdare. Vart inte riktigt så bra som det kan bli. Jag vet att du kan göra mycket bättre såsen än så här. Jag vet inte fan man skulle göra. Varför kan ni inte koka? Det är ju bäsk och seg och jävligt. Vad är det som är fel? Jag vet inte. Är det fel på rödvinnet eller fel på dig? Förmodligen på mig. Det ska inte reduceras så att man kan ställa besticken i såsen. Nej. Utan det ska vara tillbehör. Så den går för länge, det håller med bäsk? Ja.
Och jag skiter i vilka som har berättat det här, men vi har hållit på nu, jag, Leif och Marcus i tre säsonger. Ni kan inte göra de här jävla rödvinssåsarna på det här viset. Och man ska inte ha någon balsamico i skiten. Ja, ja. Du sa ju att du hade balsamico. Nej. Hade du inte? Nej. Skäller jag ut fel kille nu? Ja, förmodligen. Då ska jag härmed be om ursäkt. Ja, tack. Jag är inte sämre än att jag kan ändra mig. Nej. Tackar. Jag tror att Per kanske har någonting emot mig ibland. Kanske känner lite konkurrens. Att han inte är den enda söta killen i gänget. Jag tycker inte han är söt, men jag har hört att folk tycker det. Då har vi provsmakat alla era rätter. Tack för det. Några av er har gjort fantastiskt jobb, vill jag påstå. Och några har väl inte riktigt räckt hela vägen fram. Jag skulle vilja be följande personer att komma fram hit. Jag hoppas jag kommer klara mig idag. Jag har en bra magkänsla, jag hoppas att den är rätt. Marcus. Hej, elimineringstävling. Stina. Känslan är inte så latch för lajbans. Jag är helt 148% säker på att jag kommer i eliminering. Jenny. Magnus. Och Anders. Man måste liksom bort från elimineringarna så mycket som möjligt. För man, det kan vara något... Ja, man vet aldrig. Det kan gå hur som helst. Stina. Det kändes som din rätt inte var särskilt genomtänkt. Du kommer att tävla i elimineringstävlingen. Nu får jag gilla läget. Jag kan inte ställa tillbaka någon klocka. Det går inte. Utan jag får ta med mig mina misstag och gå in i nästa match och se vad som händer. Jenny. Din rätt. Vad bäst idag? Strålande hantering av köttet. Perfekt stekt. Fräscha tillbehör. Vi känner igen smakerna, men du gjorde det på ett otroligt elegant sätt. Perfekt avvägt. Stort grattis. Du är vidare till nästa vecka såklart. Detta är den vinsten som jag har gjort till Sveriges mästerkock, som jag är allra, allra gladast över och som betyder mest för mig. Jag vill sätta koreansk mat på den svenska kartan. Jag hoppas att det här är ett steg ditåt. Marcus, du kommer att tävla i elimineringstävlingen. Just nu är jag bara arg och besviken på mig själv. Jag vet vad jag har gjort fel. Magnus, det var inte din bästa dag idag. Smakmässigt så vet vi att du kan mycket, mycket bättre. Du kommer att tävla i elimineringstävlingen. Man ska aldrig vara en dålig förlorare. Men det är betydligt enklare att få en oxfilé, en entrecôte, en biff god. Än att få... exempelvis en rostbiff eller fransyska eller innanlår gott. Anders. Du har imponerat stort på juryn idag. Stort grattis. Du är vidare till nästa veckas tävling. Jag börjar få över Per nu på min sida. Det är fantastiskt. Jag måste bara fortsätta liksom, smaka upp maten, vara noggrann och liksom, tajma in och aldrig sätta mig i tidsnöd. För att tro att det här kan bli rätt bra till slut. Alltså. Alla ni andra, ni kan andas ut. Ni är vidare till nästa veckas tävling. Marcus, Stina, Magnus, det är er det kommer handla om nu. Er utmaning kommer att bli det här. En rätt på färska, handplockade norska pilgrimsmusslor. Sådär, ja. Det kan vara bra. Jag hoppas att vi slipper öppna dem själva. Det kan vara lite otäckt. Den rätt som jag idag har lagat och som vi vill att ni ska göra är en lättstekt pilgrimsmussla, en majonnäs gjort på romsäcken, lite syrad gurka, äpple, stekt bröd och vattenkrasse.
Majonnäs på romsäckar. Ja, nej. Jag har hört talas om majonnäs på romsäckar. Och nu kanske många tänker så här, åh, det ska hon ju veta. Men jag gör inte det. Har ni öppnat färska pingismusslor tidigare? Då är ni välkomna fram så ska jag visa hur ni kan göra. Magnus vet nog vad en romsäck är. Han har nog käkat det på någon fin restaurang någon gång. De här är ju pinfärska, så musslorna lever fortfarande. Och det man ska tänka på är att man är otroligt försiktig och lätt på handen nu. Därför att det här är en väldigt, väldigt exklusiv råvara. Och jag brukar alltid vinkla kniven lite utåt. För vinklar den inåt så kommer jag skära sönder musslan. Mm. Min framtid i Sveriges mästerkock står ju på spel nu. Och nu gäller det att prestera. Och till slut så kommer det att öppna sig naturligt. Så. Jag måste ju vara vass i det här. Men jag har aldrig tidigare gjort det här överhuvudtaget. Och det som jag har gjort den här majonnäsen på, det är den här romsäcken som sitter här under. Mm. Jag måste bara tagga till och fokusera på vad jag ska göra, givetvis. Men det känns faktiskt rätt jobbigt just nu. Eftersom den här muskeln vill jag inte ha med. Jag brukar gå in försiktigt med tummen bara och lösgöra. Okej. Ja. Varsågod och smaka. Tack. Gaffel, ni har varsitt skal, ni kan äta ur. Snygg rätt, Marcus. Du kan det här. Krispigt äpple, sälta och så majonnäs och så här riktigt. Orange, röd, vacker, smakar också salt och hav. Nu är det skarpt läge. Nu handlar det om att ge 110%. Om ni inte gör det och verkligen plockar fram det bästa ur er själva så är pigingsmusslor det sista ni lagar i mästerkockköket. Tiden ni får på er är 60 minuter. Och den tiden börjar nu. Jag måste fokusera och tro på mig själv och den här att jag vet att jag är duktig på att laga mat. Men samtidigt, eller nej, fan, jag ska bara fokusera på vad det här är. Jag är så rädd att förstöra pilgrimsmusslan, för jag ser den ju inte mer än jag skär. Och jag har ju köpt pilgrimsmusslor, jag vet vad de kostar. Jag är ju livrädd att slarva bort den här dyra råvaran. Det doftar väldigt bra, men de öppnas inte. Ja, men då får du bara lirka lite grann. Ja, ja, som ett ostron, du lirkar lite grann. Det är inte så att musslorna är stängda. Nej. Varför är jag den som får musslor som inte är öppnade för? Det var inte riktigt schysst. Ja, men kom igen nu, lilla musslan. Alltså jag tar i så mycket jag kan med kniven. Och det händer ingenting. Är du din jävla? Att stressa lugnt och försiktigt är inte alltid min kopp. Men någonting som jag absolut alla dagar i veckan behöver träna på. Nu har halva tiden gått. Det är 30 minuter kvar. Hittills ser det väldigt, väldigt bra ut. Så kämpa på nu de sista 30 minuterna. Och visa att ni vill vara kvar i den här tävlingen. För det är det här det handlar om. Det kan mycket väl vara så att det är det sista jag gör här alltså. För jag vet inte hur de här smakerna ska sitta. Mm. Men jag hoppas verkligen inte det. Jag hoppas på att jag vinner det här. Få komma tillbaka till tävlingen och få fortsatt möjlighet att vinna Sveriges mästerkock. Det är faktiskt därför jag är här. Uff, nu blir jag nervös. Perfekt. Ja, du går ju. Bra, hej då. Ja, 20 minuter kvar. Alltså det här vill man ju så jäkla gärna. Jag har aldrig gjort den här. Jag vill också få den så här fin och elegant som Marcus hade det på sin tallrik. Det är klart att jag vill visa att jag kan det här. Fast jag inte har gjort det tidigare. Fixar du biffen? Nej. Alltså jag gillar juryn. Jag gillar alla juryn. Jag gör verkligen det på riktigt. Fixar du pilgrimsmusslan? Vi får väl se. Men det är speciellt när du är uppe i flera moment. Och de ska komma och chitchatta lite. Den är inte speciellt kul. Fixar du majonnäsen? Om du kanske går och minglar någon annanstans så länge så hoppas jag att jag kan göra det. Mm, men nu har jag ju förmånen att jag står precis så länge jag vill, vad jag vill, när jag vill. Nu är det 10 minuter kvar. Jag känner att jag nog kommer hinna lägga upp allting. Och det känns väldigt skönt. Hur var det egentligen med de här romsäckarna? Ena är lite mer röd-orange. Och ena delen är lite mer grå. Skulle man ha mer den gråa delen?
Jo, det ska man. Jag tror det. Kör på det. Nu är det 2 minuter kvar. Tänk nu på att musterna har lite god färg. Att de inte är bleka. Det ska se ut som Marcus hade lagat det. Alltså på riktigt, upplägget är skitviktigt. Det är råviktigt. Då har vi kommit dit här att det är bara 1 minut kvar. Så nu gäller det att se till att rätten är klar. I stort sett. Nedräkningen börjar snart. Det känns lite jobbigt att jag inte har kontroll över smakerna. Då är det 10. Va? Är det ett skämt eller? 9. Är det här ett skämt? 8. 7. Liv, lugna ner dig. Det här är inget skämt. 6. Det här är fasen inget skämt. 5. Skämtar du 10? Jag hinner inte. 4. Vi har kämpat för en timme nu. Det är bara 3. Bajs. 2. Vad hände av 1. De 2 minuterna? Klart. Varifrån? Fan vad arg jag är. Åh, vad arg jag är just nu på mig själv. 2 minuter, jag hörde 2 minuter. Jag bara, yes, jag har tid att lägga upp. Men tjena, se min tallrik. Alla fick ihop det och jag fick inte ihop min tallrik. Då är det dags för oss att avgöra hur ni har lyckats med det här. Det är nu dags för provsmakning. Efter pausen. Hur har det gått, Magnus? Jag tror aldrig jag varit så fokuserad här i mästerkockköket som jag var nu under den här timmen som gick. Hur kommer det sig att du taggade till extra inför den här tävlingen? Nu är det ju vinna eller försvinna och jag vill vinna Sveriges mästerkock. Jag vill förverkliga min dröm med att öppna restaurang med konst, antikviteter, på bord och väggar. Och då är Sveriges mästerkock rätt forum för mig att vara med. Tack så länge. Jag önskar smaklig måltid. Tackar. Jag tycker det ser fint ut. Ja. Elegant. Han har bra hantverk. Han har gjort de här gurkarna, äpplena. Allt det här gjort på ett bra sätt. Dessutom är de bra stekta. Mm. Det är lite äggsmak och kanske en aning för mycket dijon. Mm. I majon. Det är det enda jag har att invända. Vad vill du veta? Allt. Allt. Jag var jättestolt när tiden gick ner. Ja. Och sen upptäckte jag att vattenkrassen inte är med. Jag hade sånt fokus på alla de här tillbörden som jag har gjort någonting med. Så vattenkrassen försvann bara ut i kulissen. Jag tackar dig för det här och vi ska smaka nu. Smaklig måltid. Varsågod. Det ser väldigt trevligt ut. Ja. Inte hela världen om krassen är borta om det smakar bra. Krassens funktion är också att lite av pepprigheten, lite gräsigheten och fräschören. Men har han pepprat på här ändå så ska den nog klara sig. Rosetta. Jag tycker nog att han har gjort det bra. Brödet är, kunde kanske ha varit något krispigare och lite mer så man fick mer av lite det här. Lite mer? Ja, så man fick... Lite. Jag känner knappt brödet, men det lilla som är känns så fint. Den här majonnäsen är ju lite grövre. Det finns bitar kvar av dem, men upplevs inte lika elegant. Men smakmässigt så är det fullt godkänt, tycker jag. Ja, tycker jag med. Hej, Stina. Hej. Hur känns det? Kändes bra fram till jag hörde dig. 10, 9, 8. Jag tänkte, skämtar han eller? Så kändes det. Varför det? Nej, men jag tänkte att jag hörde 2 minuter först och så, men jag tappar bort tiden. Hörde du inte 1 minut? Nej. Det var tråkigt lite att höra. Ja, för jag hade velat få till den. Brödsmulorna skulle inte ligga i majonnäsen, den skulle ligga ovanpå, sen skulle jag ha krassan på. Nu hänger det på smakerna, min lilla vän. Finishen är väl så där, men man kan få jättefina pluspoäng på en fantastisk smak. Tack så länge. Tack. Ska smaka. Musslan är god. Det är en god sälta också. Musslan, jättebra stekt. Majonnäsen tycker jag är fullt godkänd. Absolut. Brödet, påkastat. Det är ändå krispigt. Det är lite blekt, men det är ändå krispigt. Men det är slarvigt. Det är slarvigt hantverk. Ja.
En av er kommer att få lämna Sveriges mästerkock ikväll. Jag känner att jag har presterat väldigt bra. Är det så att de andra är bättre, är det jag som får åka, så är det okej. Okay. Jag åker med huvudet högt. Skit att jag inte fick klart upplägget. Skit. Är det här jag ska åka ut på grund av det här? Det orkar jag bara inte. Stina? Ikväll så blev det din presentation som fällde avgörandet. Så är det tyvärr du som måste lämna oss. Magnus, Marcus, ni är vidare till nästa vecka. Grattis till er, ni kan ansluta till de andra. Tackar. I know you think that I shouldn't still love you. I'll tell you that. Och jag är så lättad, jag är kvar. Jag kommer sakna Stina något kopiöst. Stina är så förbannat rolig. Så det kommer bli tomrum. Stina, jag gillar dig jättemycket. Ditt sätt att vara, lite humor. Det sätter man sätter på. Och det gillar vi också. Kommer vi att sakna. Du är en väldigt gullig människa. Kommer sakna dig jättemycket. Jag känner en jättestor tacksamhet över att jag fått uppleva det här. Att jag har fått vara med och dela saker och ting som jag älskar. Vi ses i Gävle, jag säger ja. Det här är helt bananas. Jag blev mest ledsen att jag sabbade en chans liksom. Grattis, du har gått vidare till Stockholm. Det är ju helt sjukt alltså. Jag är så jävla glad i hjärtat alltså. Och sen så är jag väl mest ledsen att jag tänker så här, någonting jag trodde jag hade i mig, jag har inte det. Fast jag vet att jag har det liksom. Gud, men jag känner mig jävligt stolt också över allt jag har gjort. Grekiska färgerna här, så jag känner mig extra glad. Och ni samlar ihop er, lugn. Jag vet att mat kommer vara en del av mig så länge jag lever. Sen om det är mitt arbete, det får vi se. Men fatta vad kul det skulle vara att kunna jobba med någonting med det man brinner för. I will go down with this shit. And I won't put my hands up and surrender. I Sveriges mästerkock nästa vecka. Och anledningen till att ni är här, det är att ni ska laga lunch till hela AIK-truppen. Den här är inte klar. Den är inte klar. Varför blir det alltid hets när jag ska laga mat? Du ska säga att det ska vara tempo här inne. Då tänker du ut och väntar. Ja, vad är det igen nu då? Jag tycker att kycklingen var perfekt lagad.